ska välja för känslor du har inför den här matchen? Positiva tycker jag. Men vi är som sämst trea, vi kan bara bli bättre. Så det är bara allt att vinna tycker jag. Tror du på det? Det vill säga möjligheten att ta en direktplats? Ja, det är klart möjligheten finns där. Men jag har varit med om större mirakel än så. Så det tror jag definitivt. Det gäller bara att vi ska gå ut och göra vårt jobb. Sen så får vi se helt enkelt vad som händer i de andra matcherna. Vilken typ av mirakel har det varit? Ja, det har varit allt möjligt. Senast är väl egentligen att ta oss till Champions League, vilket kanske inte många trodde på. Men trots en stor spelaromsättning så lyckas vi göra det. Och sen tidigare nu i sommar så var det U21-landslaget som vi lyckades, vad ska man säga, vara med om många mirakel. Först ta oss vidare från playoff och ta oss vidare från gruppen där med sista sparken mot Portugal och så vidare. Så det har varit mycket. Tror du att du kan sprida den känslan till även till de här gubbarna? Den här mirakelkänslan? Jag vet inte, de har nog varit med om sina egna mirakel under sina karriärer också. Så det är jag nog inte ensam om. Men jag tror att alla vet vad som krävs. Vi måste göra jobbet i vår match. Sen så kan man inte påverka det. Känner du att du nu efter att du har varit med några gånger att du liksom mera är en del av vardagen i landslaget? Blir man mer och mer bekväm? Ja, men det blir man väl. Man lär känna alla bättre och bättre såklart. Så det är klart att det blir mer och mer mindre, vad ska man säga, nervöst och mindre man måste tänka på, utan allt går liksom på rullande band mer eller mindre. Så det är en skön känsla och hoppas att man får fortsatt förtroende också. Om vi ska se på kvalet som är det mest rimliga när vi inte har det i egna händer. Har du tittat på tabeller och spanat vad det finns för någonting att möta och sådär? Ja, lite grann. Jag har inte full koll, men det finns ju några skandinaviska länder som är aktuella, och sen så är det väl Holland, Turkiet som det står mellan i den ena gruppen där. Så det är bra lag allihopa tycker jag. Men det är vi också, så det är, man får säga helt enkelt. Nu hoppas vi först och främst på en andra plats.